Ja, det är ju så att det ursprungliga beslutet om att outsourca den här känsliga registerverksamheten och också upphandlingen av det, det skedde under alliansregeringens tid. Man påbörjade upphandlingen då. Och det är då som det stora felet begås, att man tror att oerhört känsliga registeruppgifter passar hos ett privat företag på det här sättet. Och nu måste vi gå till botten med det här. Då måste man både reda ut hur den här regeringen har misskött den här affären, men också att det faktiskt börjar under den förra regeringen. Jag tror det är då vi kan dra lärdomar som gör att det här inte får ske igen. Och i grunden finns ju en överdriven tro på privatiseringar och att allting passar att säljas ut. Lite grann som man köpte in en truckkoj till fikarummet ungefär. Jonas Sjöstedt och Ulf Kristoffersson sitter också i studion här. Försöker du hjälpa Löfven nu att överleva genom att flytta fokus från den stora skandalen till något som alliansregeringen gjorde för flera år sedan? Jag tycker att hela affären ska utredas. Vi är väldigt tydliga i kritiken mot regeringen Stefan Löfven. Vi kräver att den ansvariga ministern Anna Johansson avgår omedelbart. Och det är ganska unikt att en vänsterledare kräver att en S-minister avgår. Men det gör vi. Vi menar att de måste ta sitt politiska Varför ansvar. Varför riktar ni er bara mot infrastrukturminister Anna Johansson? Tycker inte du också att Anders Ygeman och Peter Hultqvist har agerat felaktigt? Det finns ju en tydlig ansvarsfördelning i regeringen. Och för den här verksamheten, för Transportstyrelsens verksamhet, är Anna Johansson ansvarig. Det är hon som ska se till att det fungerar. Det är hon som ska se till att hon har all relevant information. Och det är uppenbart att det har inte alls fungerat. Men nu svarar du inte på frågan. Tycker du inte att Anders Ygeman och Peter Hultqvist också har misskött sig och inte gjort vad de borde göra? Det finns tydliga frågetecken även när det gäller dem. Och det kommer vi att titta på i KU-granskningen. Men när det gäller Anna Johansson så är det ju tydligt att det inte har funkat. Det kan vi konstatera redan nu. Och sen är det möjligt att mer kommer fram under granskningen. Men vi är inte beredda att ställa upp på alliansens försök att, så att säga, rucka mer eller mindre hela regeringen. Men när det blir då en omröstning, om det nu blir en omröstning i riksdagen, hur kommer ni att rösta då? Om det går så långt som till en misstroendeomröstning, det kan ju hända att regeringen har agerat före dess, då kommer vi att medverka till att fälla Anna Johansson, men vi kommer inte medverka till att fälla Ygeman eller Hultqvist. Hur ser du på möjligheten eller sannolikheten för att regeringen ska avgå nu eller utlysa ett extraval? Ja, den är betydande, den möjligheten. Därför att det är ju man tar ju verkligen till med storsläggan nu när man uttalar misstroende mot tre ministrar. Och det är inte omöjligt att man väljer att avgå, antingen ha en talmansrunda eller att utlysa ett extra val. Vad tror du om Löfvens sannolikheten att Löfven ska avsätta en eller flera ministrar nu? Jag tycker att han ska ta ett samtal med Anna Johansson omedelbart och säga att det är dags att gå nu. Det vore det rimliga att visa att man har tagit en politisk konsekvens av det här. Så att jag tycker att Stefan Löfven ska göra det. Sen är det ju uppenbart att för alliansen så handlar det här också om ett politiskt spel där man dels vill komma åt hela regeringen, att det är det viktigaste, och det stöds av Sverigedemokraterna, och det ställer inte vi upp på det sättet. Och det andra är att man vill rikta allt fokus på den här regeringen för att slippa alla de obekväma frågor som de själva måste få. Och att de som satte igång hela den här röran med det här ogenomtänkta privatiseringsbeslutet. Men du tycker det skulle räcka med att Anna Johansson får lämna regeringen. Tror du alliansen i det här läget skulle backa om det bara blev Anna Johansson som avgår? Jag kan inte svara för dem, men med den kunskap jag har idag så är det uppenbart att Anna Johansson måste avgå när det klart av sitt uppdrag. Men vi har ingen grund för att ta till det här väldigt drastiska verktyget som allianspartierna gör. Helt unikt, ska jag säga, i svensk politisk historia. De dribblar med Sveriges politiska stabilitet och de gör det utan att själva vara beredda att styra landet. Du, det här med att ni gör en KU-anmälan mot en regering som redan har avgått för ett par år sedan. Hur långt tillbaka i tiden kan man egentligen gå med KU-anmälningar? Ja, rent formellt kan man gå långt tillbaka i tiden, men det måste ju vara relevant för dagens politik. Och det här har ju verkligen det, därför att den skandal som vi precis talar om, den börjar där. Och då måste helheten granskas. Det är inte unikt att man kallar ministrar från tidigare regeringar. Och Olofsson har ju till och med vägrat att komma till KU för att... Men det var ju kort tid efter hon hade avgått. Nu backar ni flera år tillbaka i tiden. Ja,
Men det här är relevant, det är någonting som pågår nu, det är någonting som påverkar politiken i allra högsta grad. Vi tycker att hela ansvaret ska utkrävas. Och då kan man inte blunda för att det börjar med olika beslut hos alliansen. Men är det utlokaliseringen i sig som är problemet? Här är väl problemet att det har varit en generaldirektör som inte haft kontroll och till och med medvetet har överskridit lagar när man genomförde den här utlokaliseringen? Jag ska säga att bägge sakerna är problematiska. Det är också väldigt bekymmersamt om man på ett naivt sätt lägger ut på privat entreprenad känsliga register för Sveriges säkerhet. Det är ju ett feltänk från början. Och en viktig punkt är också att själva upphandlingsprocessen startade före regeringsskiftet. Okej.